Feeling sexy. Idag är det 21 december. Ni ser det här? 2+1, vad betyder det? Grupp date. Jag ska på gruppdejt idag faktiskt. Med en tjej som heter Hanna och en tjej som heter Camilla. Nej men hej! Kom in! Kom in! Ja. Men du kanske vill ha lite kaffe, så här hett. Sexy thing. Så, eller? Ja, ja. Jag kan ta den. Jag har redan förberett. Oj, nej men gud. Så. Försiktigt att inte bränna dig. Nej. Eller vi kanske bränner oss på dig annars. Ja, men vi kan väl börja i vardagsrummet. Absolut. Mm. Efter dig. Ja, så det är ju 35 kvadratmeter då. Fina 35. Ja. Så här, ljusa väggar. Oj. Så att man får liksom intryck liksom av att det är fint och stort och så. Soffan är ju ny. Du måste ju provsitta den nu. Mm. Det måste du göra. Ja. Sätt det här. Känn dig som hemma. Ni är väldigt hoppvänligt på alla sätt. Ja, jag känner det. Och grannarna är ju, alltså de är supertrevliga också. De har verkligen, det är verkligen superlugnt att man har högljudd och så. Vi har inte fått ett enda klagomål. Alltså det är ju faktiskt helt sjukt. Verkligen. Ja. Hej! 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 Lina, det här är Kim. Hej! Hej! Hon går också här. Kim! Lina! Ut ur garderoben nu! Hon är så skön. Åh jävlar! Tja! Hej! Hej! Du också! Hej! Lina! Alex! Hej! Badkaret mitt. Tror du att? Alltså, Kim är ju den som betalar minst. Hon betalar 6,8 för garderoben och sen så Alex betalar 10,5 för badkaret. Och sen så tillkommer bredband på det. Ja, just det. Och sen så brukar vi gå in på mitt ex Netflix. Alla har varsitt konto på det bara. Mm. Ni vill alltså inte dejta mig då? Nej, hjärta. Oj, alltså, baby sexting. Alltså så här, du är så himla bra. Men jag är ju kär i Hanna och jag vill att det ska förbli så. Men alltså, du kommer ju hitta någon. Alltså, lätt. Ja. Men du är jättevälkommen att bo här, liksom. Tack. Så att du hjälper till med att betala hyran. Mm. Så blir det bättre för alla, liksom. Jättefint. Det är dyrt i Stockholm. Ja. Mm. Vet ni, tack för er tid, men det har nog blivit ett litet missförstånd, tror jag. Jaha. Okej. Okay. Alltså, det är så synd om henne. Sorgligt ändå. Mm. Det är verkligen jobbigt att vara singel. Ja. Men hon kommer hitta någon som jag hittade dig. Ja. Kör! Det är lugnt. Du är grym och fräsch. Det är konstigt.